den här videon får du lära dig hur du sätter in medel från ditt bankkonto till ditt kryptomatkonto. Först loggar du in på ditt kryptomatkonto. Nu finns det flera olika sätt att hitta kryptomat bankkontoinformation. Vi kommer att visa dig det sätt som kräver minst antal klick. Längst upp på sidan i rubriksektionen ser du en stor insättningsknapp. Klicka på den här knappen för att se tillgängliga alternativ för insättning. Ett nytt fönster öppnas. Vi vill göra en bankinsättning från vårt bankkonto, så vi väljer alternativet banköverföring/SEPA. Här kan du se den information som behövs för att göra en SEPA-banköverföring till Kryptomat. Du kan också välja Kryptomat bankkonto från rullgardinsmenyn. Olika bankkonton kan visas beroende på ditt ursprungsland. För att göra insättningen måste du besöka din onlinebank och följa de följande instruktionerna. Du kan kopiera varje del av informationen genom att klicka på kopiera-ikonen. Du kan även välja att ladda ner insättningsinstruktionerna. Du får då ett PDF-dokument med all nödvändig information. Du kan använda det här dokumentet för att kontakta din bank om du har frågor om hur du gör överföringen från din bank. Du kommer att se att vårt referensnummer är markerat i rött eftersom det är väldigt viktigt. Ett referensnummer måste inkluderas i informationen om banköverföringen för att vi snabbt ska kunna bearbeta överföringen när den når vårt system och lägga till medel i ditt kryptomatsaldo. Så var noga med att ange det när du gör överföringen. När du har gjort överföringen kan du klicka på knappen "Jag har genomfört insättningen". Det var allt!